Hei tid, så det atter her ved en nødgjent parti av Gjerstamål. Og vi det som vant Anja Hansen som teker opp og hun redigerer, klipper og setter sammen. Og så det Ronny Petersson som teker seg av at redigere ljøve. Og Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til sendisene. Og det jo Gjerstamål, så Ferre spyrja Paul som vant, hva det ligger hånden av Gjersta i det. Ja, det einhållt naturligt, men samtidigt det en tråan och jag är någon tajvit färra. Vi kom till en bibeltimme. Att jag var upplevande i samband vi också i skriften, ja. Och vi gör skvallde tajvit var till bibeltimme och i Elim Saltafire, klockan 8, och vi var då första mans som sa det här och fra imiskon bakgrunden och imiskon och imiske män som det nog kan vara så var det så att han som började han tog psalm 123 och för jöknen han och jag måste bara säga att jag som det gamla platta säger att de satt under väkten i Augusts år. Og ta måtte det vi at det var næka som talar til deg, og talar inn i hjørste dörra, vekten av Guds år. Og det ble næka at han hatt for meg, bare lusta. Men det var lagt 4, og her ser versen her ble lysen, og samtidig ble det samtale, det ble samtale om disse versene, og særlig at han som legger 4, Han säger så till som han är finns på skjort i själv han. Och sangre börjar till sångmästaren efter David, salmor. Herre turan säkrar med och känner med och till vorst när det sitter och när det stante. Till skiljer hoxan och ena länkan med. Till gröja kvar i gänche, ettla litche och alla väger mojnar känner till götla. Tog en år till att tonka mojne, jag tar vorstå till fullnar herre. Och att han fra och framman fra helder till tvarstar om till och till lägger håndtøyne av med. Att skilja detta mer och underfullt. Det och högt. Det ett inte mentor. Och som jag säger här och lite jag så blev det väldigt så lös. Och det var kanske inte att säga hur jag kände det. Men jag kände jag med detta som sagt var om Herren och som han säger om Herren hur han vi ockorna David Ja. Att det kändes akkurat så som det blev pura tamter för det själv. Det själv. Toi så la sig evigt här. Säger han vid mig. Men detta blev utlagt ett lantal om. Och jag måste säga att jag har själv känt året så grönt framsett vid det ljus som hesen personen hejer är åren som talar öppna. Och jag har alltid inte varit ansmatter och tog. Jag känner det. Jag känner det han och det har alltid inte. Men själv jag kan inte se några för hinnar alltså och större kände det. Men det var helt särskilt. Börjanen och alla vinner jöknon salmen som hesen här tog fram och läs och glötte från hur han hade känt att här var hesa rönterna av Herren och i löven som är så enastandande alltså. Ja, det är väldigt. Det är helt visst. Han det en salmer som sier om gosse. Begge så stor Herren og gosse, man kan nesten si at gosse Lutland han gjør seg ved at være akkurat så nær som han Det er kanskje det som trobeleggende tja nekve mennesker vi at trykva. Jeg husker ikke om trykkvande folk, men folk som strujas vi at trykva. Til at vi kunne ta oss om at God okken så nær, at han innan ui okken,
och att han talar till oss. Och het ner salmeren viser så akkurat det, hur väl han känner oss. Hur väl han fylger vi oss. Så bara det här som han säger, ty en åre till att hon kommer in. Ja, ta vars du till fullnar, herre. Og det kan jo, for han som ikke kjenner færsens hjärsta, så kan det være en reande tanke. Tror at man kjenner seg liksom observera igjen og skal anse etter det. Spionera igjen. Ja, og spionera igjen. Alla ändar kanter. Ja, det så som man hører fra tog parten av falske som ikke tryggva. Og de rea seg til det, men her absolutt ingen rastla ui tja David her. Tverstre måter, dette her andar av tryggleika og kærleika. Øysten samband vi personen David, altså. Ja. Og det stender Paulus sier der i Rambraun Tutsjo, at så kommer tryggven av tog som prætka verer. Og til som prætka verer kommer vi i året gods. Alltså tryggven kommer av tog som prætka verer. Nå nevnte du at det reast, altså, at tryggva. Og jeg opplever på en motsatta. Det hetta skapte trunna og mer. Akkurat, ja. Og gjør det han trykka. Tog at så er det fire helt herren seg til møy. Ja, det altså, vi tar så ganske skjoldan om det og på at han maten, men hva så fæta mennesker, nå husker jeg om breidene av menneskene, hva fætan hever man av at hva man her, hva man til, og hvordan man kommende, og det er forklaringer som man kan si heimeren gjør det, i mån til det som tryggven gjør og jøkken året og andan. Det er jo så øyelig vidt forskjellig da. Vi tryggven samført om det, at vi skapt og i myndgods, at han opphavet, at han virkelig feir okkara, og fra honom allt kommet. Eisen det som ikke tryggva. Eisen kommet at allt det som sagt, det kommer så øyla tydelig fram i Bibelen. Men og dette var jo ikke tvunget inn av nekrene. Det er helt tydelig ut fra årene her, ikke var tvunget til at tryggva og fæta og halte akkurat så som vi skiljer og fæta det. Men jeg husker mer om at hva gjør det vi et menneske ikke at eia Guds trunna. Og jeg har en øyla sterska mistanke om at ta i alt kommer til alt, så tryggven av god ikke så øyla lengt vekk. Og vi hørte i Gjørskvalde og i deg og vike om en kanning om at vi trygg. En av vysendalige kanning, og vi kan tøtning kyrkjan hever for folk. Og henne her som gjort kanning, hun nevnte så eisen et her, at hun nevnte til at det flere og flere som ikke tryggva, og det visst eisen rett. Det flere og flere som sier at det ikke tryggva. Men samstundes så har det bruk for kyrkjene. Det fra seg at det ikke kyrkjene lukkavel. Og det alltid hvis jeg skal huske det konsekvent, og det eier heller ikke gjør endelig, men hvis jeg skal gjøre det, så alltid det nok så løye. At man ikke tror av god, men man vil ikke kvette sambandet vi tannparsten som god sier i av hjørnet. Jeg vil si at kyrkja og samkommet, nå var det her mer skilt og kanskje mest ut fra folkekyrkene, men det vet ikke likevel om det var. Det skal ikke si helt, men det ble tåset vi prester og sånt. Men folk, det vil jeg likevel være øyla tatt på. Og jeg nevnte i en øyne sammenheng, at det her sinte lakna uittøy, at det ser strujande parstaner i krøyno som i Europa der. Altså, bayer parstar, tar seta krossar iver
grävnar tja sina fallna. Så alltså lukka mycket hur länge man fer så visas det att folk kunne inte undværa trunna. Nu var det här ganska sindra sujspår för att som vi vanliga pleja att ta oss om. Men jag har lukka väl till ganska onket in i mitten kan ha såna meningar. Det här det som du läser här och som vi läser i Jakob Salmen där. Det är så valsikna. Så han säger i brevbrevet 1 och 8 att trygg fått vissa om det som vänner verur och sannføring om det som ikke sast. For i henne vært det jo inn i gamle og finne og gav han vittnesbok. Og så sier han ekka, vi trygg fæta vid at heimeren skapt vi året gods, så at det ikke av noen kjønnlige, det som sast våre til. Ja. Så vi trygg fæta vid at heimeren skapt vi året gods. Ja, hvis man kanskje sitter pikka litt år innat rett her, så tydningen kommer tydelig fram. Altså, vi trykker fæta vid at heimeren skapte vi åregods, så det ikke av henne kjønnelige at det som sast våre tid. Ja. Altså, det ikke av det kjønnelige, men det som suttja våre tid. Nei, nettopp. Ja. Og hatt det jo nettopp det som oftast en øyelig rønt for det trunna. Jeg trykker til at det som vi ikke suttja, og det er godt, vi suttja ikke godt. At han, en avkjønnelige og evige godt, skapte det som vi suttja, vi årets øyne. Ja. Det er bare stekka vi handan her, tanken her. Ja. Så hvordan skal du så kunne for øyne trunna vi det som du ser? Det er bare vi det som du ikke ser. Så la jeg sier tryggven at det Ja. Og så sitter vi bare fullstendig avåpna vi ötlom tøy som sast. Og som alla tøyina i gang rundt om malkom. Og det ser ut som det omgang for alt opp het, men det fer alt opp het. Ein affär. Ja. Men det her fire at vi skulle tryggva. Og det mest litt tanke. Ja, men på en måte mestlen, på en måte alltid han så logisk. Ja, det han, ja. Ja. Det som altså visende vet det at einer vil være ønske. Akkurat det som man sier her. Ja, akkurat, ja. Ja. Og det vil så si at at ta det så her, så må det som vil komme fra onker som ikke sast. Ja. Det rett og tydelig, da. Og til han vi tås om. Ja. Han som hin evige, som alltid hever være, og alltid være, da. Ja. Han som har skapt alt dette her, som vi parster av det. Ja, akkurat. Nei, når det kom så stakk til meg nå til å nevne til at det her, at det som sast jo alt våre tid. Ja. Og kvarjon tog som ikke sast. Og det kan ikke bare være til noe som ikke sast, og noe som sast, og til å lykke mye, altså, tog at det var bare så. Det må være noe 18-4 til som ikke sast, som hever vist innan metallig kraft, eller kvart som nevner til, akkurat som 3 kapittel og i Efesos brev noen entar. Han sier det på en som mestra mate her, som jeg har stekket vid øysene, hvis jeg synes det tøyene. Han sier til at men av honom, vers 20, altså gode, som menter å gjøre mer enn alt, lengt ut om til, og vi vet begjelda skilja etter kraftene som oi akkom virkar. Og hva virkar hentan kraften i akkom? Tog hun virkar i akkom, tog hun hever virka i akkom til frelsen som
Vi bjärka vi från ögon dig och dom, ja. Ja. Och så säger han, honom vill dårt och i samkomne och i Kristi Jesu jag någon allar tojer och i alter och allar över, amen. Så spyr jag mig, tror du häst? Ja, det är det som är trygg. Ja. Tog att året är inte bara vällöjande till näka som tog välur att tryggva. Men året ta skapar trunna ut här. Det är kraft till att göra det. Ja, det har vært sagt om at det er livande og hever kraft, og det har vært sagt om det at året er livande så, og alt som lever, det presser av at slippe langer ut da. Ja. Det synes vi så øyelig klart det her årstøyene som vi er ui nå, hva alt stender i fagrest av blomma, hva det er... Hemma förstår han hava så är man öl strujas helt in här. Men det som har varit att tycka vi tänjota det, ja. Det är så fantastiskt så jag löve Gustav utfaldas, ja. Och fick jag tala om människa löve alltså. Gustav det bara ster. Nu är mot löve lagt så lös som ett trick vi är mycket nöjda att uppleva Herren vi. Och det är vissa människor, ja. Mm. Och det är något märkligt vitt tog, som han lyckades inte märkligt som är. Så jag kan bestämma mig inte här för inte att färra ut, och jag har det att göra. Och så plötsligt, så kommer en trångt an mig att du måste färra här och här av vissa. Och gärna kan det vara att stå här som många är, men det kan också vara det här som bara öjn är, ja. Mm. Och jag som förrän var det här som många var då. Men det var ätskilt. Det var samman till det auto. Men inte samman till det sväv och så framvägs. Och så kom jag här och jag kom beina vid till person som jag kände väl och mätliga gav löt samman. Så det spelade jag det. Och så färg vi gärna. Och kom till efter en annan person och så den tre personerna. Och hessen personen har sjuk och lunch och säger så vi med ja, nu har vi mist allt mot. Jag blev inte friskrat. Och jag följde av med näka som var så avvattnande, ja. Vad kan du göra vid detta? Jag kan inte göra vid detta. Själv. Men så visste jag det att nettopphetdspersonen, samma vi som en tjonafälla var, hej var ju vitsa en annan tjon för flera år så igen. Och då var det nären var nog dejer och hon var kommit väl på hjärne. Och hitt per var av samma alter, ja. Och det var så att vi att färrast och har kommit till Köpenhamn men påskaafton. Och skulle vi en färra dig långkor ta om kvällt, ja. Och så säger han vi med henne vi löjer han att må färra rutsjukhus av vitsa tann och mannen. Och konan var så det var grannarna som är nämnde. Det var så gav i näck var och bo som grannar i Negvar och vitsa inte kvarstanna. Och lejaren som är öppet han tog inte så att det bara tid. Och så satte det bara till. Att så vidare vid bergsle varslen till maltöjna nu är den här och vi färra till det ger hon som vi inte äta. Eller om vi bara får knockost och vi färra flickvärden att äta. Ja. Och så för det. Och jag har hört om det här. Alltså. Jag visste inte detaljerna ut. Och jag råkade slett inte att få allt det jag vita som den här kvinnan nu fortalt. Så jag heter var kona till den mannen. Och han vittjar som mannen och där bara sitta så östen ser man här
av Rødtjukrosen. Og så tasar han vid enda mannen, og mævren sier vi han, at jeg tykker vi har samma god som to. Og han sier så atter, bare citerer hva svar, at Jesus sier til trykk var god, trykk var med vi. Og i huset færsmån sier nekve bostad, hei, og i huset færsmån sier nekve bostad gjør, det er færre bostra gjør at den stelt røyer. Og da er færen her og gjørst den stelt røyer, kom i atter og testet til mån, så tid skulle være her som jeg er. Og de årene, de trykk var god. Jeg har samme god som to. Da han sier, trykk vi og med vi, Jesus. De utløst og ta fredsand i året. Det er sørst. Enn og i henda mannen. Ja. Og flere løyren har sagt vi teg at det kunne fære at det kommer atter. Ja. Nå har han sagt, ta han færen. Og kanskje færre igjen til at vi kommer atter, altså. Og så det som jeg vil måtte vi presentere at det her som stender, og jeg har nevnt det før her, i 17 Korinthbrev 4, tog missa vi det ikke med. Tog hentet kvinnan, hun er ordentlig missmøt. Og nu tentreis og i henne, og i de innre menneskene. Og her er dette som jeg også sier om å lese for henne, at han og sier vi henne, nu kjenner jeg teater, nu er alt på plass til det her. Du tar seg som om du var akkurat samme aldre som tar, for så som jeg kunne ha så gjerne. Og du minnes det, og livet din nøyta, og du blir ung av tog. Jeg så ikke til. Og så citerer jeg dette for henne, at 4. kapittel, 17 Korinthbrev, vers 16, tog med seg vidt ikke med til når om så utvarstes menneske okkara gang til grunn her. Så enter nødjast av innvarstes menneske okkara derfra deg. Tog trangt okkara. Og som henne virker så ommettelig tung. Men som her stender trangt okkara som stokkot og løtt. Virker okkene større iverflå og vi har fittling av ordet. Vi tar at vi tar ikke det kjennlige for jeg, men det er kjennlige. Det kjennlige tøymelig. Det er kjennelig av. Og nå er han midt inn i uti. Jeg ser enda noe kjennende. Som fullstendig brøtte henne mat av Europa. Og til hver i månen hova så størst som jeg satt åkte på henne. Og sier det ved henne. Og røtten av henne. Framan undan, hon var så vøyk. Så hon startet pura blint og på at det her ber han ikke til. Og nå bare knappt alt til. Fantastiskt, ja. Han sa at det taler utrolig størst til mig. Ja, virkelig størst. Og dette rann så snakt framför mig, selv om det er gammalt, altså. Jeg forteller, Øysen i Bøyplemann i Gjørskvald til 4 som han nå. Hvor størst dette virker i. Og på hese løtene vidt var sammen. Og brøtte jo grunnene tilstand henne. Bare minne om til han som øyne for hente av gode og i jøkken og løytar. Og så sier han ved meg, jeg heldte det ikke det største at jeg var veldig vidt til å vunne et menneske for Jesus. Ja. Alltså det var tankvarna som var inne och vidtjeja. Ja, som var vidtjeja. Vi mannen och så skulle vi in och fära länen. Och det var slett inte så nämnt affära att vidtja att man var under Larslo och en löjare som ville ha allt under kontroll, alla tog in. Och så löjade till sig bil, attor och var här som det skulle vara till tog in och fängt sig en bit ett och så för det ju till kvarn och samma vi till in. Ja, det här är akkurat tin och skönliga som kommer in och ut av skönliga, ta verliga eller ta som är alltså kommer vi en såna trångt till Avicii som du känner så näck till och jag har själv onkel du känt att längt från det här som du just. Jag vill säga att konan mun känner att han näck mer.
Men jag är känt av men alltså har du fortäller här va? Alltså kvar är det som lejer hata fram. Kvar är det som styr att här alltså. Ja, det var tøy at hon är fullkomlig mötles. Ja. Och är har hörst om detta. Ja. Att hon är vitla. Vi mannen. Och så mynte du Tøy nämnt det. Ja. Och det kom alltid lov igen och börja vi. Ja. Och det säger mig det. Kvitse liv vi har som dagliga. Akkurat. Alltså vet kommer inte framlöja. Men han som löjer och till det som vi är inne i som salmen. Ja. Och i salmen 193, va? Helt visst. Och hvis salmen inte lever i akkurat så som man lever till dömes att det här. Alltså han är pura avbunden av en tillstand i åkara. Ja. Det särst du är. Ja, det särst du är. Det du läser, va? Ja. Pura avbunden av tillstand i åkara. Och det blir vi att växa och i mer. Akkurat det här som är nu nämnt det. Alltså, vad kommer detta fra? Ja, vad kommer detta fra? Det kommer fra Herre, to rannsakar med og kjenner med. Og to vars när jeg sitter og när jeg stande, to skiler hoksa mine lenkan ved, to grøya hver gensje etla litje, og alla veri mine kjent og kjøtla. To en år til at hon kom inn i etta varst og til folnar herre, og at han fra fremman fra heldet utførs om med, og då lägger han to inn av med, og jeg skiljer hette mer, og under volter, og høgt disment. Og det var det at de handla på. De visste det. At her som vinner tar det for ikke å være her. De kom at redan til for. Akkurat, nej. Og det var drivkraft. Altså, jeg hadde det bare så helt understandende, og jeg heier her, og i hovan og i jar, altså, jeg viser jo til nu 4, ja. Och så kommer vi till en av bibeltimmen och så tar det ner och läser akkurat det här. Och det tänkte så i mig på en vägen. Vad var det att du upplevde det här? Ja. Ja. Och så säger han, vi stod läser den nästa stycke här nu för vers 9. Ja. Ja, det tänkte sig versen här. Han säger, kvar skall det färra undan andra tøynen, og hver skal det flutja undan asjon tøyne. Fær opp til himmels, så er du her. Og reier meg leve i deg rysnen, ja, så er du her. Tæg vanger morgon roans, og festi bygg vi ytsta marskhausens. Så leier håndtøyn med her vi, høgra håndtøyn held meg faston. Og sier myskre skal fjalla med, ljøs rundan meg skal være nått. Så heller ikke myskret her mist, og natten bjørst som dæveren. Myskret som ljøse. Ja. Tøy, sier han så, takk til vi, tøy, to, hever skapt nøyre mine, to virka jeg med og i mauer liv. Og hatt akkurat det. Helt herfra. Så, ønsken av okken bare en tilvilt. Slett. Nei. Nej, alltså det ständer en stund att vi skulle lära orkestra bygga rykliga mittenåkare. Så vi talar till kostnaderna vid psalm och lovsång och andra livrusen och synge äntligen görs några för god. Ja. Det är något som skapar den tillstånden. Akkurat, ja. Ja, det är rykliga mittelnokkara, så det det som fyller okkurna. Jeg tykker av disse versene som jeg leser nå, altså de taler øyelig størst til okkara, da vi ganske kjenner okkom ensomhet, og helt slept. Og det vi bare omgantøy. Det det som han stedfester seg. Han slår det så rimmar fast, at vi omgantøy slept. Han alla steder. Men det just det som Tryggvin gjør. Ja. Akkurat. Hon ger detta till verklig. Medan det mist, så det ljus. Ja. Och som är man kan ha känt själv alltså. Betla tog där in att du kan slå igen närkan till Jesus.
Ja, men det är inte, det är inte långt det som lever. Bara att de lever, eller bara att de läser Galatbrev 2 och det tror jag det sista verserna. Där han säger till vi loven dig från loven. Ja. Så nu är det inte långt det som lever. Men Kristus lever med och livet som är nu livet. Lever ju trönniga sån Gud som älskar mig och gav sig själva för mig. Och jag sitter inte nöjd Guds utgjelte, då först rätt och skulle, och så Kristus teger til lunches. Och här får vi det uppsett. Ja. Och det levande kunde jag inte slukt skapas. Ja, hvis du just det och det och det, så blev det det och det. Det kan inte släts. Det var inte kraft till Det var inte kraft till det. Det är bara, vi levande som sannarna sint. Alltså, loven bara åpenberar tarven för det. Trönniga Jesus Kristus. Frälsar okkara. Som gör det vers. Ja. Ja. Jeg minns jeg hørte ens säga om at det her at ta det første jólene våre, så sendte han nok ikke et jólakort. Han kom sjálfur. Og det så akkurat det. Og vær det ikke fire alt det her som fullførst og fullgjørst, og vi Jesus Kristi og vi hele andanna, så var Bibelen faktisk bare som en størst jólakort. Ja. Som ganske kunne lykke, jeg godt anker hokser om meg og så hvert. Men hon så medaljen lekker mer enn det. Tog hon livant, ja. Dette året livant. Og tog akkurat det som du fortalte her, Johan, om til mannen, akkurat det hese årene våre. Og det så nekker vittnesbord om at ta og ett avgjørende år ble sagt til Alicia. Det har gjort alle månedene. Men så også eisende til Paul at vi som tryggva, vi milen. Det ikke bare Bibelen og i prentan form som godsåret. Vi eisende godsår til mennesker. Det helt sikkert og visst. Jeg kom tankar om det. Ja. Jeg skal finne det fram her, og skal lese det for det kom til å være en sanker som ja. Det var en sanker som Linda Petersen Adenton og Edro Mikkelsen gjør det. Og jeg halte at det var at han lever vi hadde haft i Nesvøk og hver, og vi hadde haft framme dette her, at vi likam Jesus her. Og han gjør, og jeg kom knappt til tanker om han, og sakna i årene til han. Og sendte om han, dette her korsian, jo, dette kan man si, eller godt være til ganske. Og sanker gjør så nu det faktisk Herren som synker til okkom, og ikke vi som synker til ham. Og han gjør så løsne, «Tu erst min elskaje underfotle skapninger. Jeg mynda deg til, just så som jeg yngste til å være. Jeg setter til lika med, som til mennesker. Tu erst min utdratt til armer, til folk og i lunges etter mer. At det 4 vers. Da setter jeg etter ganske den brygg for. Og jeg elsker å sørge til livet for meg. Vita at du til en atferd ber på om min kærleika. Langsel min at nøye min ber vogn om alle ver. Og jeg kan folk til min kjøkken til. Og leie bare så helt annet standardslått. Og jeg tås av igjen at som sanger man kom ordentlig ut da, og til vågne i stedet han gjør. Han helt annet standardsanger. Og det kjølsom sanger på tammatan, at det han som synger til okkerne, og sier han til sannleggen vi okkerne. Og det så akkurat det som så viktigst for okkerne som tryggva, suttja til. Ikke bare til at vi ikke her i heimen som ørslet av nær tilvilt. Og vi her, vi en endamal. Og han hever kjept okken atter til søyn,
vi har som endamål at hans nøye, hans kærlighet kan breiast ut til mennesker og i kjøkkenen okkom. Og det som blir så, altså, man vil først ha man så känslorna av att man kanske sitter man ser till skolan och ett land och i en församling och han så var framme ett läraren eller talaren ett annat så pekar och en sent person och så att och att lockna vi till personen attanför ja så när inte till så väntar jag menar akkurat vi till inte att han attanför men jag menar vi till ja och så där vi ofta alltså i för gode att ja du menar vi hanta du menar vi hina det är inte mer du huxar om jo det är akkurat det det är akkurat från enkla okkon han huxar om och häver det närligan till okkara och att vi hansara närlika som alltså salmen som du salmer hon lyser så ometaliga väl närlika hansara att vi hansara närlika kunde vara talivande svaje och i hemmen. Då han bor i oss. Det är inte kvar som helst som bor i oss. De kvar det var att det som jag lämnar sig i början, men det tar inte nöjta. Det är som vi sitter här och omträser väkten i av här som gått svarar någon. Och görs kvalitet. Ja. Bultan. Så sa jag för mig med egna lov. Och mynte mig han mynte mig ja, hur som min tillstånd har varit ta hände här och hit hände här. Och det var allt det som hände faktiskt så jag vita för det var sånt alltså. Och kvart skapar det så i ögonen. Ta jag har en brukat ett lika. Det är väldigt spännande att få vita. Det är alls inte vi att göra nu helt det ut att vara. Nej, slett. Nej. Det är inte naturen så gott. Men man kan helt inte säga att det är bara en motsatt. Att du är inte. Nej. Men du är inte utan själv. Akkurat. Och du den gamla naturen är du inte. Han gamla människa och var krossfäst för Kristus. För jag synte lika med skulle vara ett lunches. Så vi skulle inte stanna syndene. Och här helt vi dock kom vara nek till tojer. Tai och vi dantet här som synden bjöd jag också. Men nu är vi hela kört alltså. Och den närmaste jag kan komma här som Jotasar brev. Och jag har spurt mig själva här alltså lät du Jotas skriva detta brev bara för ett handskild att jag skulle fäta synder av till tillstånd till lät mig komma och ta ju till bruka mig eller ta det bruka mig lika då jag inte det var inte till bruka och till änden av breven han skriver nek och här är det stått brev en kapitel men han kommer så mäter jag väl nettopp det som jag nu ska säga han säger vers 20 men till älskar uppbygge tyckorna heilagst och tryggtyckara bie och i heilig andan och halte till konsolars och i kärleka gods medan till boja efter nøye Herre okra Jesus Krist til evigt liv. Og så sier han, til alle som etter rattes, tog det ivast. Frelse annor vi er røyva deg ut ur elden. Oppa at røren skulle tid miskunna vi øtta, så tid heta enta av holden. Dalka jeg kyrstil. Så tid heta enta hin av holden. Ja, hin av holden. Dalka jag kyrstil, ja. Och så kommer det här, det lukar som, att det var det här, hvordan skal man, hvordan er det tilstanderen av vere og i, ta du heter hin av holden og dalka jag kyrstil. Det er så avgjort ikke vi tar personer gjøre som du hjelper,
Du hjälper honom som om det var Kristus och hjälpte honom. Känner du det? Du vet det du sände på i stället Kristus här, säger han här i Korintbrevet, som det var god i använde vi okkom. Som det var god. Och vi ber ju stället Kristus, vi satt vi god, vi satt vi han som inte kände till synd, men som god gör till synd för okkom, för att vi till honom skulle vara rättvis och gods. Och så viskar det oj det här att du är rättvis och gods. Det viskar akkurat det at du egna over til at taka det av öllum taimon som kom litt av fyr. Ja. Du just det til deg. Ja, akkurat, ja. Altså, at det her til at og det sier han øysene og i 17 Korintbrevet, ja. Ta han nevner dette her, ja, la meg nå bare takke til først, som jeg skulle lese Jotas Arne for fra oss ned, ja. Ta han i början säger det här. Han säger till älska och i vers 3, ja. Ta i märla nekv hjärsta skriva till tickar om felags frälse okkara. Så är med nöjtan att skriva till tickar vid anmänning om att bergas fyra trunne som öjna för allar i din höjlavergiven händer. Att det här är öjsne in i myndene. Ja. Han bardagen. Han lyste ikke en ørenbardag, eller nøkron ørenbardag. Bergas for trunne. Du merker det her at avlåpnet til Satan å trunne. Akkurat. Fyrir at få at jeg ikke gjøre det som Herren og løyet inn i at gjøre. Og så skal jeg enda da visen her som stender i 17 Korintbrevet kapittel 2, alltid det er. Han sier lova være god, vers 3 i 17 Korintbrevet og ja. Kapittel 8 og vers 3. Lova være god og fægir Herre okra Jesus Krist. Fægir miskunnar og god allra trøstar. Han som trøstar okkon og i allare trångt okkara, fyrir vi skulle kunna trøsta teg, som i asjens trångt, vi trøstene som vi sjálfur vera trøsta vi er god. Altså at en helt en standande at to skåar inn i neien at Taimon som vi løs her og i Jotas brev, ja. Og to gjort alt ved deg og i tar han ei fyrir at du skal kunne trøsta deg og i allare trångt torra vi trøstene som du sjálfur vil trøsta vi av god. Det sier seg selv at en menneske som kommer så etter fire, at ta misser jo at forløyker til selv å kunne lete seg trøste av god. Så det fenker i nøkron som det ikke vil være i, men som det kommer jo i, ja. Og så kan Herren teka og bruke et annet likan, kjenne øren, og fytle til vi trøst, til hentan sam. Ja, nettopp, ja. Det er det som jeg også sier. Ja, ja. Ja, her stender, jeg husker om det stender ikke pratikere noen, ja. Betre å være selv annar enn ensamadler. Du tar bare få gåa løn for strevsut, og om annar fettler kan hin reisa fel av sin oppatter. Men man lukkelig hin enslig stater til fettler han ønsken å reise han oppatter. Og det så akkurat det, men han som tror jo ungan ensamadler som så lest, ja. Men rent menneskenslige, altså, akkurat mennesker i middelen, dette så veldig stor antydning at vi til for hver annan. Litt av hver annan opp, og hjelpe hver en øren, ta i avstenter, da. Vi ångte til å si, vi altså ikke kommet til himmelsen. Så her nek ofullkomlig alene til dere, og nek møter dere, og nek at du føler vi kanskje vi selv har skiltene av, og det er kanskje det ringeste at komme fram vi, og ta det avmedelig godt å få lukende år fra en øren personer som eier seg trunna, som vel fyr akkurat til løtene, i gosser, Ja. og som styrker det.
Men hvis det drever att in och i att han tar ständer om Herren, han är över lika som samkomna. Alltså han har hört inte lika med så inom samkomna. Ja. Det vill säga att hvis han har hört inte lika med något jag säger, så har han kontroll av ötlån, livnån, själva. Ja. Och tar det dyra bäst av att han som han ser nöjteligen till hes uppgavna. Och det är imest och uppgavna är imiskare. Ja, det är akkurat det. Ja. Att är fer så långt ut på att det fer ut och i bäge gerandslöv och i samfällslöv eisne. Ja, eisne, ja. Ja. Det har så öjla stor tydning eisne för akkurat samfälla att det är människor som bär upp på sig nöjna och på den kärleken och krafterna. Ja. Som fungerar eisne alltså ut i akkurat samfälla. Och är det siktning för akkurat samfälla. Det hooks faktiskt rätt ofta om. Så vi har kanske ofta lindet till att säga att det är bara att det andliga ödsnorna. Men vi är heilmänniskor och vi är andesal och likam. Och tillvaran hon är den största parten av livsjok och ta gerasliga. Och till ofta här och ofta alltså imska avbjörningar komma ist ja. Og jeg vet om arbeidsplass hver i rola ikke valgte jeg, men en tryggvande kom, og rettelig kjøtt begynte rola ikke å legge seg, og ta brøttest. Ikke tog at det her tryggvande var noen leier eller noe slukt, men det som den personen bär vissar, gjør det til at tog arbeidsplassen gjør det friere. Så det är en extra tydning än vid annat här av vid bära och på det här livande året, det livande svaje och jag kan säga det är lustens anten som bor i oss och som kommer ut och gör någon på imska matar tar vid bara till vid här i hemmen. Hvis man också om det som man säger Galaterbrevet om 5 och anta första vers. Vi har också bär om det första vers i kapitel 5 och det första i kapitel 6. Han säger här till frats över Kristus görst och om fruar. Standet till faster och lätet till kom inte att och lätt om det traltam så kan. Och kvoi har vi sport med. Han säger i satta kapitel vers 8 pröver om det ankor skulle vara tidsen av foton av ankrar sint. Så hjälper jag inte rättes till antal i vi spärkförs anta. Och så till tog Charles att inte ösnen till vara första år. Alltså det versen till dem säger mig akkurat här som är ta i god nöjt med och en slik vers. Man är inte långt fra själv våra fettla än till att switcha till Charles att det inte ösnen till vara första år. Akkurat. Ta är det när vi. Ja. Alltså, vi vet att vi är längt fra god, men vi är helt ångat vi är längt fra det som är motsatt. Nej, alltså det är akkurat det här att lyda vid akkurat egen styrka så standar kött för fattle som så läst, ja. Ja, det är så läst. Vi får så här de ofta bättre brukar ord uppmuntringarna eller lukan en amen akkurat, men vi får så uppmuntringarna och i Hebreerbrevet här var det egen vänt av Jesus. Och ta så också om Peter. Ta han var efter år i Herrens var färden ut av vattnet. När var det trubbel kan komma, ja? Ja, han flotte fokus av Jesus och tar man ger till så tar Peter här till dem så ser han bara hur ska jag klara detta. Nej, Peter, du klarar sig inte av vattnet. Men hickar på han som började komma. Det är som i mundrarna.
Alltså man kunde nämnt så med en neck tillfällt här i to. Här blev en kattla till affärer avvist och du varst inte ordentligt vad händer här, men du blev kattlar att komma här. Och det du kommer och säger att det var en rolöka som du aldrig drömt om, va? Och jag minns det i ögonen förut, inte bara för vi bil, men jag för berg och bat och allt för jag nå till detta steg. För jag vill att hjälp, alltså. Och jag blir omtrajt här att det kunde ha haft varit här och komma och lösa uppgavorna och föra steater och inte år kom ut om näka att här är han ver, vad helt du han gör det här eller helt du han är rent mjöl på sån inte Tog har ju som en kan sagt att här som ständer och jaktsprån och att Ryan och Luther det skulle se för gå till färden rätta vitcha färles och inte trångt och hålla sig utalkan hemmen va att pastantet här och i gosse samband med det hade den brukt med att du gör det som han ber till helt till utalkan hemmen och det blev inte eldskytingar eller närk om närk. Utan bara till att du komst här. Och jag gjort en nej. Inte to, men här är nytt här. Och så första stedet. Ja. Och vi kvar så följer det akkurat som om man tar för kallt ner ett ritsjon. Alltså, vad fick det till affära? Det var bara en makt. En kärlös makt ut här som gjør det du først. Og det var godt du først. Men du aner ikke hvordan du var vandrende selv. Akkurat. Ja. Og det hever vita dagliga livet at gjøre det mennesken. Ja, det er altså... Det hever vi alt okkar livet gjør. Ja, alt. Og han er alt hui tjåkon. Ja. Som vi börjar vid Psalm 123. Ja, alltid, ja. Alltid. Han ja. Han kan inte anna överläggan, men alltid är vara närvarande tjåk. Och jag alltid vi ska bara ända vid att läsa det sista av när Psalmen om tror jag att det kom några fram och i Jörskvalde som är på en måte inte har vi också om förr. I samband med det allra första versen i Psalmen 130. Och till öjlig månader och till länka förra parsten och till 17 eller till sista stotta parsten och här. Ja. Ofta när väckrar man sig via läsa det. Och så säger han här som hoxan tog in här versen när man börjar bära. God, som där täljarna sammanlagt där. Om vi vill ta allt där där flyger en sandkotten i vakten och i tjataren. Så kommer det här. God. Hej to vill jag dripa henne godläs. Tid blev men vujtje fram här. Tar vi svikar av hon i hova tala om mig och nöjta navn mot till ligg. Fortsen där tøyner. Skulle jag inte häta tar och häta till herre. Skulle tar inte bøye mer og i møte tar det røysa seg mot det her. Vi sterskaste hætre i tar det fortsatt der møyner vi. Men hva sier han så? Dette var det som vi ble anvendt av honom som lever fire, ja. Og i det første versen sier han, Herre, to rannsakar meg og kjenner meg, og to vorst. Men her kommer noe annet fram. Rannsaka meg god, og kjenn hjärsta mot, røyn med, og kjenn hoksane møynar. Vita om jeg av vannlokk og løy, og løy meg en evig av veien. Ja. Og da jeg hette ble lese opp, og hese personen lust månen og byrjanen og endan, så det enten lykka nei vår som byrjan. Så nu sier han vi god,
rannsaka mig god. Du hette hese tankene som nu har båret fram. Hva skal jeg gjøre vittar? Jeg får jo ikke kjøre vittar. Men du tar smal... Ja, det er sørste det her. Ja, akkurat. Så her kommer alt det menneskelige fram. Ja. Og i början kommer alt det godomlige fram som han för i okkorna. Akkurat, ja. Ja. Men jeg vet ikke om jeg nevnte nok korsen i en kjending her. Ja. At en vimmer spurte meg om dette her, at jeg var veldig ekkeslitt at uttale seg og så. Og jeg har nok ikke hokst om åren, men det er fyllt med sjøene. Og han sier, god, hei to vilja dripe hinnar godleis. Tid blå med en vujtje fra meg, her vi svikar av i hova til alle. Om te og nøydan antelig, futjen der tøyner skulle ikke heta teir, heta te herre, skulle teir ikke bøye mer måte, teir reisa seg måte til herre. Og knapplega så lyst opp for meg, så sier vi en den her, en av vinen som er at, vet du hva? Hatt det her taler ikke det om mennesker. Hatt det her er myrskersens vald, og myrskersens krefter som leir på åkona. Og der har vi løyet til hetta. Det er korsen de alltid vi hadde til framme, ja. Ja. Og det er sannført om den der i det eisen, ja. At det altså, vi som sier Johan, vi ikke kommet til himmelsenden, vi og i sånne heime, hver og i myskelsens vald hever valgte inntil avsetta tøy, men vi så i tøyen, ja. Og inntil ta, så det eisen her bardeien her, at i stedet for at bukka under fire, at myskere leber av meg, så kan jeg faktisk lebe av andre måter. Så jeg sa, jeg er ferdig det her. Men jeg tykker eisen til rannsaka meg god, og kjenn hjertet mot røyen med, og kjenn hoksene mot der. Ja, men vita om er av anlokkelei. Altså, det er rette i hokse i sånne her for noen her. Og en givnar støve. Det er av i veveren. Det er ikke bare om leina til himmels, men det er noe kjønnelige veveren. Det er tås om utfri brannene. At vi ikke, altså, så for det er naturlig tjåken, røyner alltid har naturlige løsnere. Men det kunne være man lukkelige løsnere. Men sier vi han her, ja, men du kjenner meg. Rannsaka til meg. Si til meg. Og gjør meg til den veien som er av til åkjønnelige. Ja. Så til å si at jeg kom knappt til å tenke om Salm 25 og vers 12, til mange år siden, det har hjulpet meg om etter vel akkurat til vers. Da han sier her, Salm 25 og vers 12, og tid til elsker Herren, helt i et ytla. Ja, akkurat. Tid og elsker Herren, helt i et ytla. Ja. Og her ligger tingten som du sier, og i tog som David nevner her, og blir han rannsaka seg. Ja. Du visste med människan han huxar så lös. Så är han öliga människalig. Det är akkurat det. Ja. Men jag tycker helt att han säger faktiskt det här som Paulus säger att han säger i Efesierbrevet att bara det inte vi blåhållta. Ja. Men vi andra här och välten och tiktnar i himmelrum. Ja. Och så färg att helt läge. Ja, och så blir han färg att helt läge så. Ja, och så säger han här i 12 verset, jag läser att det är hämtat sättningen först, titt jag älskar Herren, här till dittla. Han värar sjalerna och i en höjlov så innan och fröjar dig ur hånden, henne godläs. Ljus renner upp för rattvisen och glädje för sannjärstån. Glädje tycker i Herren om tid, rattvisen. Lovsynge höjliga navn i hans så det kan inte vara bättre. Nej. Det är akkurat det där. Ja. Men det är nog spännande det här att du sitter inne vid en sorgare lösn, en sorgens borninge, som vi sätter där. Ja? Och i samband med det första versen av David. Ja.
Och hatta vi alltså är kvinnorna som sang och istänta sangen alltså otroligt alltså att kunna uppleva att här synja sang som Herren synger om det. Ett lomakon. Akkurat, ja. Det är och allt alltså som Paulus drev samman om faktiskt att han uttalar här i Sedna Korint 2 eller 3 här att donaskaper och är från Herren. Är från här var gott. Ja, lära gott, ja. Som Eisen gör då kom förra för jag vill. Ja, nettopp i Sedna Korint 3, ja. Ja. Ja, det är helt en standard, ja. Det är helt säkert och visst, ja. Det är inte det vi tar kon själv och då också näko. Också. Donaskap och det gott som Eisen gör förra för jag vill. Fett. Tjänar där. Så rättvist. Ja, nettopp tjänar så rättvist. Ja. Ja. Ska du begynna på en där på? Ja. Herre, tack för det att vi kunde se till er. Hända tøyman saman vi tar og njóta tunna nærver og suttja og stodjøk noen skriftene talar til just okkara. Og herre, du varst at som vil alltid være så at jeg må helst ha omkring annan være saman vi fyrir at du får tala til moin. Tøy til som en kan så løys i sitt ønsmatler at det kjenner så fatakslitt til som man hoksa sjálvor. Men ta i vid sitt samtale og vi høyra og lust etter hver nøron etter til en her fløyrer støtt så kveitjer til å i okkom og i jøknon de som saman en underfotla fri og en underfotla kjenslo av tøyne nerver og til at du kjøtt her skal teka okkom heim og ordna vera kjøtt her. Og som Eisne Efesos brev tror jeg sier at vi sammen vi ødlån inn og høyde kunne være ment av fæta hver brøyten, dupten, langten, hatten ner og kjenne kærløyga Kristus her som styr opp om alt vid. For jeg vet skulle kunne være fyllt ved allar fytling gods. Og herre, sammen, ja, sannelig, er det nek som vi kunne øye sammen. Og så det Eisne til som vi kunne øye øynskjære sammen vi til herre. Prøysa vi til og takka vi til for alt. Og i Jesu navn i Amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal komna enda. Og vi får å takka for okken. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer. Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen. Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og jeg får legge til at jeg hesfer at Parstar og Gjerstamal som her var vært, der kan så finne av YouTube og av Iktus Sjønvarsp. Og hesen Parsten her, han kommer så eisne være lagt til her, og han kommer eisne være senter av Skjei Kristelig Kringvarsp. En affær. Tusen takk for hesfer.